Hey, hey! Are you doing it? Ah! Jag vill inte vara... Där ja! Jag känner nu! Släpp alla tankar, bara gör det! Där ja! Vad roligt. Mm. Borde testa. Ja, det är jag kan stå. Jag tror jag avstår faktiskt. Ska du göra det? Alltså, jag tappar andan när jag flög under. Du landar för långt fram. Ja, jag bara... Jag tryckte upp mig nästan när du landade. Ha? Den är nästan. Jag sa att han landar för långt fram innan jag flög upp. Jag landar för långt fram med, så jag fick ont här. Jag fick ont också i magen. Oj, bra jävlar. Man står här. Simma då! Alltså ni med ro! Nej, ta dig nu! Vet du, sparka! Du skjuter här nu! Jag filmar nu! Alltså, snälla!